Hej och välkomna till min YouTube-kanal. Mitt namn är Sunny och jag lägger upp videos där jag pratar om min infertilitet och jag dokumenterar även min och min makes resa som ofrivilligt barnlösa. För er som inte har sett mitt ansikte innan så rekommenderar jag att ni tittar på mina andra videos där jag pratar mer om min infertilitet och även hur min resa har sett ut fram tills idag. Men idag tänkte jag att vi skulle göra något helt annat, för jag har bokat en tid hos en spådam som jag ska ringa om en liten stund. Så får vi helt enkelt se vad hon har för spännande saker och berätta för mig. Jag har aldrig ringt en spådam innan, så detta ska bli jättespännande. Jag är jättenervös över detta. Så att det är ungefär 10 minuter kvar tills jag ska ringa henne. Så får vi helt enkelt se vad hon säger för någonting. Nu är det dags att ringa. Ja, hej! Det är Sandra. Ja, hej och välkommen Sandra. Tack, tack. Det går ju till så här att medan jag lägger min stjärna som jag då gör i vanliga brukar få bilder omkring den personen jag lägger stjärnan för. Men medan jag gör det så får du gärna berätta, och berätta lite grann om dig själv, bara vad du själv vill. Och sen så om du kan ställa dina frågor och funderingar så jag vet vad jag ska fokusera i din stjärna. Är det okej? Det går jättebra. Ja, nu när jag är klar så kan jag säga att i din stjärna så strålar en djupt röd ansikte. Och det tolkar jag som att du har mycket kärlek och och jag kan liksom känna värme och kärlek, värme och glädje. Och en aning besvikelse kan jag säga. Det kan ju vara här med barnen. Eller med släktdottning eller vad det kan vara. Jag kan även se ett ljus i din stjärna. Och det är som om du har upplevt mycket både i detta liv och tidigare liv. Sen, och om vi tittar vad det gäller barn här, så alltså, det är ju lite konstigt då eftersom det inte har ägglossning. Men jag kan både se ett barn, alltså, som ni själva har gjort. Du gör det? Ja, jag gör det. Men jag kan se tre barn, förstår du? 3? Men jag kan även se liksom lite längre fram där att precis som sammanlagt att det skulle bli 3, men det är något som är adopterat här. Men att det kommer inte bli barnlösa trots detta ja, bara koka bort det där och sen så kommer alltid komma in andra barn. Så pratade vi lite grann om jobbet här och när du sa det då kommer det upp ett rum med många personer precis som att du skulle ja, antingen läsa vidare eller någonting. Men alltså på jobbfronten det kommer, även fast du är sjukskriven nu så kommer du inte ha problem att få jobb. Ditt liv kommer vända lite nu. Att du kommer fram till att nej, jag ska nog sätta mig på skolbänken eller jag ska göra någonting. Och sen att du ska lyssna på din intuition i val. Gör du det? Känner du liksom avkänsla? Ja, men det brukar jag göra. Det kommer ju hända saker på ditt liv hemma. Men det här med som bromsar upp ditt liv nu, det är ju det här med att du inte har någon normal ägglossning. Och det tar ju på dig, naturligtvis även på din man och flickan. Så det är mycket fokus på det. Men alltså som jag kan se i din stjärna så kommer det ske något stort inom 1 år.
Eller jag har inte frågat om kärlek, men det verkar ju finnas kärlek. Det finns ju kärlek i min stjärna i alla fall. Det kommer upp några, som jag kallar det, lyckodagar eller någonting du vill höra på. Ja, absolut. Och då kommer den 10:e, 19:e och den 23:e. Och det är i varje månad de här dagarna. Så ta hand om dig själv och göra något roligt. Om jag ska tala om varning eller så. Alltså, det kommer inte upp någon varning direkt. Eller händelse att undvika. Jag kan inte se något här direkt som kommer upp. Förstår du? Det verkar vara en sån som ändå tar hand om sig själv. Nej, alltså jag bara ser att det finns mycket styrka och kraft i dig. Så det kommer du att ha jättestor användning för. Då får du ha det så bra. Det ska jag ha. Du med. Okej. Ja, hur ska vi summera det hon sa? Hon började ju med att berätta att hon såg färgen röd runt mig och att det då symboliserar kärlek, värme och glädje. Hon hittade även ett djup och hon sa att jag hade upplevt mycket. Och det stämmer ju. Jag har varit med om en hel del i mitt förflutna som tynger mig än idag faktiskt. Så det hade hon ju väldigt rätt om. Hon sa även att hon såg en besvikelse. Och den är väl lite väl uppenbar med tanke på att jag berättade om hela barnlösheten och IVF-förväntan och sånt där. Så att, ja, den kanske jag inte ska ge för mycket credit för. Det däremot som förvånade mig var att hon sa att vi skulle få 3 barn. Hon sa även ordagrant 3 barn sammanlagt och att alla inte skulle vara våra biologiska barn. Vilket är väldigt spännande för både jag och Christian har pratat väldigt mycket om att vi vill adoptera ett barn med funktionshinder eller bli fosterfamilj. Så den var väldigt intressant. Hon pratade även om att hon såg mig själv i ett rum med många människor. Och den är ju väldigt svårtolkad för att det var ju som hon sa, den kan ju kopplas både till att jag sätter mig i skolbänken igen eller det kunde kopplas till teatern eller så kan det vara något helt annat, så den är nog lite svår att tolka. Och hon pratade även om att det skulle komma en vändning och en brytpunkt inom ett år och att jag då skulle byta fokus. Det jag däremot tyckte var roligast, det var ju de här lyckodagarna som hon nämnde, och då var det ju det dag 10, 19 och 23 i varje månad. Så den ska jag ju verkligen komma ihåg och lägga lite fokus på. Den var väldigt spännande. Men allmänt, jag är jättenöjd. Det här var jätteintressant information som hon kunde ge. Så att, ja, jag är jättenöjd. Och det var roligt att ni ville följa med mig på den här lilla resan. Tack så jättemycket för att ni tittade och så ses vi i nästa video. Glöm inte att följa mig om ni vill se mer av mina videos. Jag finns på YouTube, jag finns på Instagram och jag finns även på min blogg. Allting finns länkat där nere. Ha det bra. Hej då!